När många hör namnet Gustav Vasa så kanske man tänker på våra 1000-kronorssedlar, som att han är mannen på bilden. Eller så kanske många tänker på Vasaloppet, som att Vasaloppet är uppkallat efter honom. Men vem är egentligen Gustav Vasa? Gustav Vasa, eller mer korrekt Gustav den första, föddes troligen den 12 maj år 1496 på Lindholmens gård i Orkestersocken. Och han dog den 29 september år 1560 på Stockholms slott. Han blev alltså 64 år gammal. Gustav kallades för Gustav Eriksson innan han blev kung och var släkt med riksföreståndaren Sten Sture den yngsta, som ni kan se på bilden. Han anslöt sig tidigt till Sturepartiet i striden mot den danska kungen Christian den andre av Oldenburg och dennes dansk-dominerande Kalmarunion. På bilden ser ni Christian den andre. År 1518 så deltog han i striderna vid Brännkyrka, som ligger strax utanför Stockholm. Och där blev Christian den andre besegrad. Men danskarna tillfångatog Gustav och förde honom till Jylland, men han lyckades fly med hjälp av Lübeck, som också var fiende till Christian den andre. Och med hjälp av dem så lyckades han ta sig hem till Sverige igen. När Gustav var 26 år gammal så dog hans mamma, Cecilia Månsdotter, av pesten under sitt fångenskap i Köpenhamn. Och Gustavs pappa, Erik Johansson, blev år 1520 avrättad i Stockholms blodbad och blev tillsammans med 82 andra halshuggen mitt på Stortorget i Gamla stan. Alltså hade båda hans föräldrar dött redan när Gustav var 26 år gammal. Gustav lyckades undkomma blodbad och begav sig till Dalarna. Och under våren år 1521 reste han Dalarna i uppror mot Kristian II, som under hösten innan blivit svensk kung. I januari år 1521 så valde lantbefolkningen i Dalarna Gustav till deras hövitsman, en typ av ståthållare. Upproret fortsatte att sprida sig och de fick en militär framgång vid Brunnbäcksfärja i april, vilket gjorde att även högadeln började ta Gustavs parti, och sedan i augusti valde de honom till rikshövitsman i Västerås. Under befrielsekriget mellan år 1521 till 1523 mot Kristian den andre så framstod Gustav som landets starkaste man. Och med hjälp från Lübeck, som alltså också var Kristians fiender, så lyckades han inta de sista slotten som hölls av danskarna. Och den 6 juni år 1523 så samlades en riksdag i Strängnäs och de valdes Gustav till Sveriges kung med namn Gustav den första. Vid den här tiden hade vi många skulder till Lübeck och Sveriges resurser var små. Klostren och kyrkorna ägde ungefär en tredjedel av Sveriges produktiva jord. Och därför knöt Gustav reformatorerna och prästerna Olaus Petri och Laurentius André till sig. År 1527 så bestämde sig riksdagen i Västerås att kungen skulle ha större makten innan, och det var första steget till en kyrklig reformation. Under 1530-talet så bröt Gustav med påven och Rom, och på det sättet så kunde han stärka den svenska statsmakten, både ekonomiskt och politiskt. Och större delen av kyrkans marker och intäkter beslagtogs och Gustav gjorde sig själv till kyrkans överhuvud. Dock så blev reformationen en katastrof rent kulturellt eftersom de gamla klostren och kyrkorna plundrades. Deras böcker skars sönder och användes som omslag som kungen hade runt sina munkepärmar, som ni ser på. Och skolundervisningen och även sociala nätverk som kyrkan hade erbjudit försvann ju också. Alltså om man hade gjort någonting tidigare kunde man gå till kyrkan för att be om förlåtelse. Men när inte det fanns längre så svämmade Stockholms gator över av sjuka människor och tiggare som inte visste om de skulle söka hjälp någonstans. Mellan år 1534 och 1536 så deltog Gustav i ett krig som kallas för Grevefiden. Där han försökte förhindra att den danska kungen Christian den andre skulle återta makten i Danmark, vilket Gustav verkligen inte ville. När Gustav var 35 år så gifte han sig med Katarina av Sachsen-Lauenburg och hon var hennes 18 år. Giftermålet var rent politiskt, för Gustav ville få en närmare relation till det danska kungahuset och försöka bevara freden med landet. Katarinas syster Dorothea var nämligen gift med den danska kronprinsen Christian, som sedan blev kung Christian den tredje. Gustav och Katarina fick en son och det var Erik den 14. Katarina dog dagen innan hon skulle fylla 22, vilket även var dagen innan deras 4-åriga bröllopsdag. Vissa tror att Gustav kan ha medverkat till hennes död, men det är fortfarande oklart hur det ligger till med den saken. Ett år senare, den 1 oktober år 1536, så gifte han sig med Margareta Eriksdotter, som då var 20 år gammal, och fick tillsammans med henne 10 barn till. Men efter 15 års äktenskap så dog Margareta, och Gustav ville gifta om sig så snabbt som möjligt, och det skulle jag också vilja om jag blev lämnad ensam med 10 barn,
och alla var under 15 år gammal. Så Gustav såg ut en lämplig brud, vilket var Katarina Stenbock. Dock så var hennes mamma Britta syster till Gustavs förra fru, Margareta Eriksdotter, vilket gjorde att prästerna gick emot detta giftermål. Men en vem kan säga emot en kung? Så efter ett år, alltså ett år efter Margaretas död, så gifte han sig därför för tredje gången med Katarina. Och Katarina var då bara 17 år gammal, medan Gustav var 56. Och de fick inga barn tillsammans. Under Gustavs regeringstid så byggde han upp Sverige till ett fritt rike. Och genom reformationen så införde han den lutherska läran. Vilket bland annat gjorde att påven förlorade sin makt i Sverige. Och även Hansas makt över den svenska handeln bröts under hans tid vid tronen. År 1540 så kom den första bibeln översatt till svenska språket. Vilket kallas för Gustav Vasas bibel. Han gjorde även så att kungadömet blev ärftligt inom sin släkt på den manliga sidan. Oftast kom alla hans planer ifrån hans eget huvud. Men han rådfrågade gärna andra folk om vad de tyckte och tänkte om hans idéer och om de hade andra idéer. Och han betraktade gärna Sverige som sin tillhörighet och utvidgade i många fall både sin och kronans rätt utöver lagliga förhållanden. Eftersom Gustav och den ryska tesaren Ivan den fjärde, även kallad Ivan den förskräcklige, inte kunde komma överens om hur gränsen skulle gå mellan Finland, som då var en del av Sverige, och Ryssland, så kom de i krig år 1554. Och kriget pågick till 1557. Och det kallas för det ryska kriget. Vasa var väldigt mode- och trendmedveten. Hon hade alltid senaste mode klädväg på sig. Och han ville se ut som de tyska furstrarna som han tyckte var stilbildare. År 1548 så gjordes en garderobinvestering. Och då hade han 52 stycken huvudbonader, 30 fina broderade skjortor och 41 par hossor. Det vill säga tyska puffbyxor. Det sägs även att han hade sjukt bra minne. Om han hade varit på en plats tidigare så kom han aldrig igen vilse på den platsen. Han kom ihåg, eller han, om han hade sett en person så kom han, och han såg den personen igen, så kände han alltid igen den personen. Och om han kom ihåg namnet på alla byar och vilka bönder som bodde där, även om han inte hade varit där sedan ungdomen. Jag tror att Sverige hade sett helt annorlunda ut idag om inte Gustav Vasa hade regerat under den tiden han var kung i Sverige. Eftersom det var han som införskaffade protestantismen och så vi protestanter. Och det var ju han som gjorde och översatte den första bibeln här i Sverige. Det är därför den kallas Gustav Vasas bibel. Kronan tog över ett fast grepp om skatteuppbörden genom en systematisk inventering av byar och gårdar. Efter 37 år på Sveriges tron så dog Gustav Vasa den 29 september år 1560. Och då var han 64 år gammal. Och han begravdes i domkyrkan i Uppsala. Hans första son, Erik den 14, var han som ärvde tronen efter Gustav.